Men alltså, vad har du för planer för liksom, med ditt hus? Ja, man har inte haft så stora planer efter man har bott själv. Mm. Så att... Men kommer det ändra sig mycket nu, tror du? Att du träffat mig? Nej, men att man blir två istället. Ja, det hoppas jag. Mm. Men skulle du tycka att det var jobbigt om någon kom dit och bara... typ... ska vi göra så här? Nej, det tror jag inte. Jag tror att jag skulle vara nästan glad att någon tar tag i det. Mm. Nej, men jag skulle bli jätteglad om du flyttar in. Alltså... Nej, men det kommer jag göra. Jag är redan bokat min biljett upp. Har du? Ja, nej. Härligt. Det jag faller för hos henne, det är ju att hon vill ju ta del av lantbruket. Va? Hon vill förstå. Och liksom det här att hon sitter inte 10 över 4 och väntar. Va? Jag bara kom in i mitt hus och jag bara, oj, här ska jag göra massa grejer. Sådana är väldigt viktiga. Det är de för alla lantbrukarkillar liksom, att respektive förstår. Jag måste snickra.